Upplyft era hjärtan till Gud och hör skärtorsdagens heliga evangelium, så skriver Sankt Matteus. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi ska ordna för påskmåltiden åt dig?" Han svarade: "Gå in till staden och hälsa den och den att er mästare säger: min stund är nära. Jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen lade han sig till bords med de 12. Medan de åt sade han: "Sannerligen, en av er skall förråda mig." De blev mycket bedrövade och började fråga honom en efter en: "Det är väl inte jag, Herre?" Han svarade: "Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han skall förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född." Judas, som skulle förråda honom, sade: "Det är väl inte jag, rabbi?" Jesus svarade: "Du själv har sagt det." Medan de åt tog Jesus ett bröd och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sade: "Tag och ät, detta är min kropp." Och han tog en bägare och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sade: "Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike." När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Så lyd det heliga evangeliet. Denna afton ställs allt på sin spets. Vi anar det och ändå har vi svårt att förstå vidden av det. Frågan ställs till oss, till mig och till dig. Vad är det som ger dig liv? Vad är källan till ditt liv? Det som ger ditt liv näring. Frågan är viktig. Kanske en fråga att ta med i bön. Vad behöver du för att leva? Ja, frågan ställs på sin spets ikväll. Vad ger liv? Och vad förmår att vrida oss bort från livets källa? Denna afton får vi smaka på båda möjligheterna. Både när vi låter Gud vara våra livs mening och innehåll och de gånger vi vänder oss bort, jag låter oss vridas bort från Gud.
Andra Mosebok berättar om Exodus, om Israels folks befrielse från slaveriet i Egypten. Vi hör Gud själv tala. Denna månad ska inleda raden av månader. Den ska för er vara årets första månad. Gud som har skapat världen och allt den rymmer, låter nu tiden få en ny början, vars fokus är Guds frälsande handling. Här börjar livet på nytt, i och med Gud. Just här samlas Jesus och lärjungarna till att fira det osyrade brödets högtid i trohet mot Gud och Guds ord. Detta är Herrens påsk. Den dagen ska vara en minnesdag för er. Ni ska fira den som en Herrens högtid. I släkte efter släkte ska det vara en oföränderlig ordning att ni firar den. I trohet mot Guds ord samlas också vi för att fira Herrens påsk. Fira så som vi genom Kristi kyrka är givna att fira. Med omsorg, med glädje, ja med hela våra liv. Inneslutna i Guds liv, i Guds rytm. Så påminner Gud oss. Kom ihåg att ditt liv började när jag räddade dig från slaveriets bojor. Jag är källan till ditt liv. Jag vill få vara ditt livs mening. Herrens påsk, ja Herrens måltid är alltid ett uttåg ur synd och själviskhet. Ett uttåg ur det som snärjer och gör livet litet. Ett uttåg från det där endast vi själva och vårt eget är våra livs mening. Den av oss, sannolikt de flesta av oss, som en gång har mött livets svårigheter, vet att det blir ett fattigt liv om endast vi, ja jag, räknas. Då riskerar vi till slut att bli den som i smyg drar sig bort från Kristus, bort från livets källa. Men allt vad vi är, med allt vad vi bär på, allt vi må ha gjort, kallar Kristus själv oss till sitt dukade bord ikväll. Den kväll när han ger sig själv till oss. Den kväll när den yttersta kärleken delas vid den måltid som inte stänger någon ute. Inte ens Judas. Ja, också Judas är bjuden när Jesus själv bjuder in. När Matteus berättar om den heliga måltidens instiftande har Jesus just förebådat Judas svek. Och strax efter måltiden så vittnar Jesus om Petrus kommande svek. Ja, om vi ens anade vidden av Jesu kärlek. Så som han ikväll bryter brödstycket, så ska hans kropp brytas på Golgota. Så som vinet hälls ut ur kalken, så ska hans blod gjutas ut på korset. Detta som ser så meningslöst ut, att han ska plågas ihjäl, förvandlas till mening, given oss till liv. Korset är inte ett meningslöst lidande. Det sker för vår skull. Och varje gång vi äter denna tacksägelsens måltid är det Kristus själv vi tar emot. Det har vi hans ord på. Matteus skriver: medan de åt tog Jesus ett bröd, och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sa: tag och ät, detta är min kropp.
Allt han är ger han oss. Varje gång vi sträcker fram våra tomma händer för att ta emot, tar vi emot honom. Matteus fortsätter. Och han tog en bägare och efter att ha tackat Gud gav han åt dem och sa: drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Hans blod, utgjutet för många, som det sägs. Ord som med den tidens språk betydde den stora hopen. Ja, alla de som annars räknades som förlorade. Också de räknar Jesus med. Också Judas är bjuden att dela måltiden. Denna afton föds kyrkan. En ny tid träder in. Här försonas hela skapelsen i Kristus. Här helas allt, hela folket. Ingen får lämnas utanför. Vi vandrar genom livet, kanske med sorg, med oro, med tvekan eller med rastlöshet. Vid vår sida vandrar Kristus. I utsattheten, i utblottelsen finns något som Gud själv kan förvandla till något gott, till liv. Hela vår tillvaro från början till slut har sin källa i Gud, i den treenige. Vi tar emot livet när vi föds. Genom livet förunnas vi förhoppningsvis vänskap, förståelse, ömhet, kärlek, upprättelse, förlåtelse. När tiden är inne för oss att dö får vi tro att Gud fortsätter att ge och att vi också då får ta emot liv. Så sägs det förunderliga just när Jesus går mot Getsemane, mot det djupaste svek någon kan erfara. Så hör vi orden. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. När de hade sjungit lovsången, de sjunger ur Saltaren. Också Jesus sjunger, också i denna stund. Ord som: de trängde mig hårt, jag var nära att falla, men Herren kom mig till hjälp. Herren är min kraft och mitt värn. Han blev min räddning. Jag ska inte dö, jag ska leva och vittna om Herrens gärningar. Också när vi inte förmår sjunga får Jesus sjunga för oss. Sjunga hopp in i vår modlöshet. Sjunga liv in i vår sorg. Kanske är vår enda väg att ständigt sträcka oss mot honom, mot Kristus. När det känns som att du är ensam, övergiven, utblottad. Glöm inte att någon har varit där före dig. Du är inte ensam. Räck fram dina händer och ta emot Kristus med din egen kropp. Låt Kristus få fylla din längtan. Låt Kristus få vara din mening, ditt livs källa. Låt Kristus få älska dig hela vägen igenom. För dig utgiven, för dig utgjutet, för dig. Låt oss tillsammans med kyrkan i alla tider över hela vår jord stämma in i den nicenska trosbekännelsen. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig Fader, skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son,
född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad, av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ner från himmelen och tagit mandom genom den heliga ande, jungfru Maria, och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände, och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmännelig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och dess uppståndelse och den tillkommande världens liv.